Känner du igen dig i den här situationen? Du kör på en landsväg på väg hem från en middagsbjudning. Det blev lite senare än du hade tänkt och nu är det väldigt mörkt ute. Du kör över ett stort gupp och du stannar för att kolla om något gick sönder. Tora Karlsson. Det är Tora Karlsson. Du drar ut Tora Karlsson över fältet in i skogen för att gräva ner hennes livlösa kropp. Du har ingen spade med dig, så du gräver en grav med hjälp av Toras händer. Tora börjar röra på sig. I panik greper du tag i en stor pinne och slår in skallen på henne. Hon skriker, men ingen kan höra henne. Skogen blir tyst igen. Du kastar ner Tora i graven och skyfflar snabbt jorden över henne och täcker graven med gamla löv. Du går tillbaka till din bil och du har fått punktering. Men du vet inte hur man byter däck. Alla dina problem kan enkelt lösas med hjälp av några få knapptryck. Steg 1. Gå till närmaste elektronikbutik och köp dig en sprillans ny iPhone SE 2020-modellen. Ta upp din nya iPhone SE 2020-modellen, den lilla rektangulära plattan som du måste ha med dig för att överlista staten. Steg 3. Sedan trycker du på knappen längst ner på din iPhone SE 2020-modellen. Efter att du kommit in på din mobil ska du öppna Safari. Ikonen ser ut så här. Efter det skriver du in https://www.google.com i sökrutan och trycker sök. Du kommer få upp ett sökfält där du ska skriva in bing.com. Förklara sedan ditt problem i nästa sökruta och vips så har du svaren på alla dina frågor. Ett pro-tip för nybörjare. Staten försöker dölja svaren för dig. Det är lättare att styra outbildade människor och därför gömmer de sanningen. Skala därför till sida 4 och lita inte på något som kommer på sidan innan det. Inte en enda sak. Sida 4. Ingenting innan det. Okej, de gömmer sanningen. I alla fall, där har du hur man löser alla problem du någonsin kommer få.